What up guys? Oj, fokus. Yeah. Idag ska vi ta min ask här. Så ska vi gå och packa in den i bilen. Så jag ses när vi är klara med detta. Now we driving car and I'm here to fuel up. We have Bob here. You see Bob and now we stowing. Det är 2 stycken. Är det fram- och bakbroms eller? Wee. Jävlar vad det. Wee. Oh, nice. Tjena. Aj, fucking kramp. Det här går jävlar i helvete vad fort det går. Jävlar. Jävlar hem. Jävlar du. Nej men det är lugnt, jag är pro bob driver. Jag är pro och jävlar i helvete. Det är inte sänga längre. Jävlar. Aj. Hepp. It going up. Jävlar. Haha. Jag vill kasta på Filip. Men jag kanske träffar bilen. Filip, kan du ställa dig där? Kom lite. Ja, Filip, jag missade. Så här ska jag sitta med fötterna lite. Jävlar. Jävlar. Ja, I'm out in the snow. Sväng lite tillbaka. Sväng. Okej, nu börjar det bli dags för att... Då vill man ju bromsa, va? Oj, helvete. Så tar vi ut svängen. För jag är smart och high IQ. Hör man nästan när jag pratar i gruppen eller det känns som att det lär blåsa lite. Jävlar. Oh, I'm drifting. Woohoo! Woohoo! Oh damn! Nu snackar vi.
Nu kör vi. Åh fan! Åh fan! Yes! Jävlar! Åh jävlar! Jävlar! Åh fan! Åh nej, gubb. Jävlar. Nu jävlar! Oj! Oj. Helvete. Åh, nu kör vi igen. Åh, nu jävlar. Åh, fan min röv. Åh, bil. Kör vi försiktigt här. Nu snackar vi! Det är inte så farligt. Åh jävlar. Åh nej. Jävlar. Åh fan. Era jävlar. Jag lovar så här. Era bögar. Nej! Du skulle bara våga. Åh, din lilla jävel. Din jävel. Åh, fy fan. Ja! Åh, jävlar.
för fan så på ratten upp och ner, jävla CP. Kan man få wheelie? Jävlar. Now going fast. I'm drifting. I'm drifting. Det är fan bara slask. Jävlar vad hållt där. Inga slask. Jag vill poppa wheelie. Nu ska jag vänta. Jag ska ta utsväng för det kommer att drifta. Hopp. Jävlar. Hitta på det fickorna. Aj. Nu jävlar! Nej. Nej, det är kärringstopp. Det där får hålla med i videon. Wheelie. Wheelie time. Helvete. Helvete! Jävlar! I'm still standing. I'm breaking. Nu ska man ju drifta som helvete. Känner ni för fan i svanskotan? Tjena. Aj, nu kör vi. Fan! Fan! Jävlar! Jesus! Jag lovar och så här. Nej! Jävel! Din jävel! Ta på det fickorna. Aj. Nu jävlar! Nej. Wheelie. Wheelie time. Helvete! Jävlar! I'm still standing. Here is the wide. Den var bra, det är okej. Det var allt för den här videon. Glöm inte att subscriba och likea, så ses vi i nästa snöväder. I just wanna find out if you love me like you love yourself.